Claesson, Toivonen, can he get it down? He's got it! Ja, här kommer vi. Och många framgångar i VM ska det bli. Ett alla tiders blågult gäng som tänker ta en del poäng. Ja, nu gäller det att hålla tummarna för oss och hänga med. Vi ska försöka vara bäst och göra varje dag i VM till det bäst. Heja Sverige!